Alla som genomgått svensk grundskola har åsikter om skolmaten. Så även landsbygdsminister Eskil Erlandsson. Under ett seminarium i ämnet på politikveckan i Visby förklarade han att han vill se fler privata aktörer inom skolmatsektorn. Jag tycker kommunerna självklart ska ställa krav på den mat som serveras. Men att därtill få lite konkurrens tror jag utvecklar och ger det som vi vill ha för de som växer upp barnen. Nämligen den tilltalande maten där man verkligen uppskattar maten. Under seminariet fick besökarna äta skolmat gjord på lokala råvaror för 15 kronor per portion. Arrangören Per Bergqvist från reklambyrån Hillanders Kitchen gjorde sig känd när han åt sig igenom 100 Michelinstjärnor. Han har även ätit på närmare 200 skolmatsalar. Och precis som landsbygdsministern ser han gärna fler influenser från krogbranschen. Han välkomnar trenden att kockar börjar jobba i skolkök. Jag tycker det är bra att göra det, för de för med sig ett restaurang och ett mattänk som den offentliga världen behöver. Men det är inte hela lösningen, utan det behövs ju också kraft inifrån. De som är skolkockar i grunden måste också börja tänka på det sättet, och många gör det idag. Men det är en rörelse som håller på nu att växa. Men svar på din fråga, ja, jag tror det kommer bli vanligare. Per Bergqvists erfarenhet är inte att kvaliteten på skolmaten beror på om den är lagad i kommunal eller privat regi. Hans recept för en kvalitetshöjning handlar om höjd yrkesstatus. Andra vilka personer det är som står och lagar maten, om de vill detta och de älskar detta, så blir det bra. Och hur tror du man når till det här stadiet när man älskar sitt jobb i skolköken? Hur man når dit? Ja. Man måste ha uppmuntran, man måste ha uppmärksamhet, man måste ha bra lön. Man måste känna att man gör något viktigt, för det gör man ju. Man lagar mat till de viktigaste vi har, nämligen barnen. Och så länge det är dåliga förutsättningar att lyckas med det, så kommer det vara svårt att få bra personal. Så bättre betalt till landets skolkockar och kockar i offentliga kök. Landsbygdsministern delar uppfattningen att skolkockarnas status måste höjas. Han efterlyser mer lokal mat på skolmatsedlarna och påminner om en tid när skolmaten inte var en rättighet. De första åren så hade jag faktiskt med mig mat själv, för det fanns det inte skolmat, utan då fick man vackert bre sin leverpastejmacka eller ostmacka eller vad det nu var för någonting. Och sen var det ju lycka när jag tror det var i årskurs 3, fick varm mat. Eskil Erlandsson är initiativtagare till regeringens projekt Det nya matlandet. I den egenskapen missar han aldrig att nämna att lingon är hans favorit i matsammanhang. Om du då skulle vara skolmatsminister, skulle det vara obligatoriskt med lingon på alla skolor då? Som tillval, ja. Ja. Skulle det finnas ett ämne som heter lingonsyltstillverkning? Det är väl säkert någon friskola som skulle kunna ställa upp med det kanske. Okay.